tre som vill tävla. Den första heter Henrik Ramqvist, en student från Göteborg. Den andra heter Peter Benson, en student från Saltsjöbaden. Stormästaren heter Björn Dahlman, en GIH-student från Örebro. Programledaren heter Magnus. Mina damer och herrar, här är Magnus Härenstam. God kväll, mina damer och herrar. Detta är Jeopardy. I slutet av programmet, i finalen, så kollar vi en stormästare. Det är den som har vunnit mest pengar. Ofta är skillnaden mellan ettan och tvåan bara några hundralappar. Tycker ni då att det är rimligt att tvåan, förutom pengarna, dessutom ska ha ett pris värt tusentals kronor, en lång resa? Nej, det är inte rimligt. Och det är inte så heller. Utan det är precis bara den som får stormästartiteln som får pengarna. De övriga får de här resorna. Har vi klarat ut det nu en gång för alla? Vi får så oerhört mycket brev om detta. Jag vet att jag har tjatat om det tidigare. Men nu hoppas jag att det är klart med det. Nu vill vi titta. Här står ju tre förtjusande herrar. Ska börja tävla. Henrik är studerande. Vad håller du på med just nu? Ja, jag är precis klar civilekonom. Och så har jag ungefär en termin kvar på juristlinjen. Har ni hört på maken? Både civilekonom och jurist. Jaha, du är välkommen hit, Henrik. Tackar. Peter läser också. Var då någonstans? Handelshögskolan i Stockholm. I Stockholm, ja. Har du en stund kvar också? Två år. Välkommen hit, Peter. Tackar. Och tjänare Björn, hey, som är på vippen klar nu också, va? Eller? Ja, ett år kvar. Du har ett år kvar innan du är gymnastikdirektör, ja. Ja, eller idrottslärare. Så nu heter det nu för tiden. Direktör, gymnastikdirektör, låter ju mycket bättre. Björn, hur mycket pengar har du tjänat hittills? 21 600. 21 600, utmärkt. Här har vi ämnena i dagens första spelomgång. Veder och vind ska vi börja med. Och sen ska vi ägna oss åt Astrid Lindgren, pojkar. Färgar tillvaron. Namn på vatten. 80-talets musik. Och så slutar vi med nyttigt och onyttigt. Och för att det ska bli riktigt nyttigt för er så ska ni komma ihåg att det är jag som ger svaren. Ni ställer frågorna. Varsågod Björn, ta för dig. Ja, 80-talets musik 200. 80-talets musik 200. Han blev känd som sångare och gitarrist i The Police före solokarriären. Och det är Björn. Vem är Sting? Sting naturligtvis, är rätt. Vi fortsätter 300. 300. Oh. Vad trevligt det låter. Det här är inte dubbelchansen men en bonuschans. Man vinner alltså 300 plus en liten sak. Just det, man vinner en liten sak. Wow, en CDI. Och CDI betyder Compact Disc Interactive. Det är i alla fall en apparat som kan köra foto-CD, den kan köra långfilm-CD och naturligtvis också vanliga bond-CD med musik på. Det var vårt bonuspris. Ja, vad trevligt. Det här har vi gjort för att pigga upp oss lite grann, ett litet extra pris där. Den som tar det här alltså 300 plus den här lilla saken CD-in. Är ni beredda? Här kommer svaret. Ricky Wilds syster som skivdebuterade 1981 med Kids in America. Och det är Henrik. Det är Kim Wilde. Kim Wilde, det är riktigt. Alldeles rätt. Ja, var Henrik. Grattis och välkommen in i spelet. Tackar. En snygg entré du. Ja, det får man säga. Ja. Vi tar namn på vatten 100. Namn på vatten 100. Del av östkinesiska havet som fått sitt namn efter färgen på Huang He's slam. Och det är Henrik. Var det Gula havet? Visst är det det, Gula havet. Vi tar namn på vatten 200. 200. Vatten mellan Norge och Jylland som förbinder Nordsjön med Kattegat. Och det är Björn. Vad är Skagerrak? Skagerrak, riktigt. 80-talsmusik 400. Han ska tillbaka dit. Det här är han roa då, det vet jag. Manchestergruppen bildades 1982 med Morrissey som särpräglad sångare. Och det är Peter. Vilka är var? Smiths. The Smiths. Riktigt. Välkommen in i spelet, Peter. Tack så mycket. Vi tar 80-talsmusik 500, tack. 80-talsmusik 500. Det är fler som är roade tydligen. Till denna film gjorde Simple Minds Don't You Forget About Me. Vad hette gruppen där, ja? Eller filmen där. Var det Breakfast Club hette filmen, ja. Peter? Jaha, ja, vi avslutar 80-talets musik 100. 80-talets musik 100. Han benämns The Boss och släppte 1984 Born in the USA. Och det är Henrik. Det är med Bruce Springsteen. Bruce Springsteen kunde till och med jag, vackert. Vi tar namn på vatten 300. Namn på vatten 300. Sportigt namn på vattnet mellan Kuba, Mexiko och USA. Och det är Peter. Vad är mexikanska golfen? Och golfen ska bland tydligare sportiga där, ja. Ja, vi tar mer vatten, 400. Mer vatten för 400 kronor. Detta sund som skiljer Asien från Amerika är döpt efter en dansk-rysk upptäcktsresande. Och det är Björn. Vad är Beringsund? Beringsund, riktigt. Vi avslutar namn på vatten, 500. Namn på vatten, 500. Namn på den del av Medelhavet som ligger mellan Grekland och Turkiet. Peter. Vad är Egeiska havet? Egeiska havet, riktigt.
Färga tillvaron 100, tack. Färga tillvaron, vad är det här då? 100 i Disneys tomteverkstad kan man till och med måla stjärtlutigt med detta redskap. Och det är Henrik. Var är det, pensel? Nej, pensel, ni håller er hemma på jularna tydligen. Ja. Vi tar färga tillvaron 200. Färga tillvaron för 200 kronor, roterande redskap främst för målning av stora ytor inomhus. Henrik. Var är roller? Roller, riktigt. Vi tar färga tillvaron 300. 300, graffitikonstnärens favoritredskap. Och det är Björn. Vad är sprayburk? Det är en sprayburk. Väder och vind 100. Väder och vind 100, samlingsnamnet för regn, snö och hagel. Henrik. Vad är det, nederbörd? Nederbörd. Vi tar färga tillvaron 400. Och färga tillvaron igen 400. Aftonen, morgonen och skammen. Alla har de sin egen. Och det är Henrik. Vad är färg? Nej. Och det är Björn. Vad är rådnad? Rådnad, skammens rådnad, aftonrådnad, morgonrådnad och så vidare. Ja, Björn. Väder och vind 200. Väder och vind 200. Detta mäter man med en barometer. Och det är Björn. Vad är lufttryck? Lufttryck, riktigt. Väder och vind 300. 300, så betecknas vindstyrka mellan 25 och 33 meter per sekund. Henrik. Vad är storm? Det är storm. Väder och vind 400. 400, i denna enhet anges den relativa luftfuktigheten. Peter. Var det procent? Procent, riktigt. Den sista vädret och vind då, tack. Sista vädret. Detta är det svenska namnet för de höga cirrusmolnen. Peter. Vad är fjädermoln? Fjädermoln, alldeles riktigt. Tack, tack. Sista färgar tillvaron då. Sista färgar tillvaron, 500 kronor. Dess märken på din krage säger allt om dig enligt känd slagertext. Och det är Henrik. Och är läppstift? Läppstift var det, alldeles riktigt. Vi tar Astrid Lindgren pojkar 100. Nu ska vi se vad ni kommer ihåg från de här böckerna då. Henrik, du sa 100, ja. Han bor på gården Katthult även om han tillbringar mycket tid i en viss bod. Peter. Vem är Emil? Det är ju Emil. Ja, vi fortsätter där. 200. Bo Wilhelm Olssons smeknamn som han fick av sin fader konungen. Peter. Vem är Mio? Mio, Mio, min Mio, riktigt. Ja, ja, det gick bra. Vi fortsätter. Ja, och nu är det intressant om det går bra eller inte. Här handlar om dubben. Och det är mitt på spelplan där, ja. Och du har 2400, Peter. Det sätter vi. Det sätter vi. Här har vi en dristig spelare, en gambler. Bra, Peter, här kommer det. Ingen ville ha en pojke med rakt hår, så därför rymde han från barnhemmet. Vem var Rasmus på luften, kanske? Aj, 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 aj. Att du inte... Det ska ju vara en fråga redan från början. Och det, vi accepterar ju inte ens att man korrigerar sig nu här. Så Peter, där rökte även om du kunde det faktiska innehållet. Jag beklagar, på igen. På igen, 400, tack. 400. Han bor i Sörgården i Bullerbyn och är Kerstins storebror. Ja, det är omöjligt. Alla svenska pojkna rasar i huvudet på er. Det skulle ha stannat för Olle. Vem är Olle? Peter. Ja, den sista där då. Den sista. Familjen Melkerssons yngste som älskade djur och fick en egen kanin. Och det är Henrik. Vem är Pelle? Pelle, ja. Det är rätt. Nyttigt och onyttigt. Det här har ni sparat, jaha. 100. 100. Avlång smörgås eller förbindelse mellan båt och brygga. Björn. Vad är landgång? Landgång, det är... Fortsätter 200. 200. Små olikfärgade sockerstavar som används till garnering av bakverk och mjukglass. Och det är Henrik. Vad är strössel? Det strössel, ja. Väldigt små stavar, inte jag. Henrik? Vi fortsätter med nyttigt och onyttigt. 300. 300. Sås med kort engelskt namn att doppa cocktail till tugg i. Och det är Björn. Vad är dipp? Dipp. 400. 400. Torkad baljväxt eller platt ovalt rundad karamell med chokladfyllning. Björn. Vad är daim? Nej. Baljväxt. Peter. Vad är böna? Nej. Torkad baljväxt, nej, linser. Vad är lins? Chokladlinser och sen så de torkade baljväxterna. Ja, Björn. 500. 500. Tjock glasyr av florsocker och äggvita till exempel pepparkakshus. Peter. Vad är kristyr? Så där, ja. Nu blir det rätt. Jaha, första omgången är avverkad efter vissa kullerbyttor här. Och Peter är på tredje plats, Björn är på andra och Henrik leder. De här har tagit sig hit med allmänna kommunikationsmedel, kan jag meddela, från Saltsjöbaden och Göteborg och vad det nu är, Örebro, ja. Och det är vi väldigt glada över. Vi ska tala nämligen om herrarnas relationer till bilar. Men först lite grann, du har en alldeles speciell synpunkt på hur bilar ska vara, eller? Vad du reagerar på hos bilar först. Ja, de bör ju vara nya. Det ska de vara. Absolut, ja.
Och för, det är ju väldigt bra lukt och doft i nya bilar. Vi har lite sensuellt förhållande. Ja, precis. De första veckorna då. Ja. Man känner doften av... Ja, vad är det man känner då? Ja, det är plast och skinn och... Det är alldeles nytt. Det är lite... Ja, det är inte invant om man säger allting. Utan nej. Det har inte tagit lukt av föraren. Nej, just det. Och alla cigaretterna och gamla barn... Ja, och så ja. Men i andra änden då, när man har haft en bil väldigt länge då? Ja, den börjar ju lukta gott igen efter... Vad ska jag säga, 30 år ungefär. 30 år, ja. Då blir det ju... Du har en klassisk. Du har fått karaktär. Ja, precis. Ja, utmärkt. Ja, vi gillar det. Och Peter har kört bil ett par gånger, inte särskilt många gånger. Ja, två närmare bestämt. Jaha, hur gick det? Ja, vad ska man säga. Första gången var jag 4-5 år och lyckades lossa på handbromsen. Ja. Varpå hela ekipaget rullade ner i havet. Det är så lämpligt. Nej, inte särskilt. Inte särskilt, nej. Ja, andra gången. Ja, det var lite äldre. Det var väl 18-19 kanske. Ja. Och ska köra in bilen i garaget. Ja. Och det gjorde jag också, bokstavligt talat. Ja. Så det är stora skador. Och sen dess har du avstått ifrån bilkörning, eller? Ja, det får man säga. Det får vi vänta. Passagerare. Ja, mycket underhållande. Björn, dina erfarenheter av bil? Ja, det är väl först och främst postlådor som är i farozonen. Ja. När jag var en 5-6 år så lossade även jag på handbromsen och rullade in i grannens postlåda. Jaha. Pappa fick sätta upp en ny. Jaha. Sen för en... Ja, två vintrar sedan så hade vi sommardäck på bilen och det var lite halt. Då spann jag in i en annan grannes postlåda. Det är mycket postlåda för ja, även där fick pappa sätta upp en ny. Ja, igen alltså. Det går åt postlådan och hemskt. Ja. Har du körkort? Ja, jag har körkort faktiskt. Det har du. Ja, så håll undan när Björn kommer här. Ja, då ska vi se. Peter, olyckligt med denna felsägning. 100 bagis. Björn 1700 och Henrik leder på 2000. Andra omgången. Då börjar vi i andra omgången med längs Malmbanan. Sen ska det handla om rovfåglar. Peter den store. Sverige genom tiderna. Ord med ord i. Och så slutar vi med tidningsvärlden. Och Peter, ska du sätta igång då för att hinna ifatt här? Jag tar min namn, Peter den store 400. Naturligtvis, 400. Här besegrades karolinerna av Peter den stores armé den 28 juni 1709. Och det är Björn. Vad är Poltava? Poltava, riktigt. Vi fortsätter med Peter 600. Peter 600, hans halvsyster som regerar tillsammans med den svagsinte halvbrodern Ivan. Och det är Peter. Vem var Elisabeth? Nej då. Hon hette så mycket som Sofia. Vem var Sofia? Björn hade rätt senast. Sverige genom tiderna 400. 400 Sverige genom tiderna. Byggnad på Stockholms stadshus nuvarande plats som brann ner 1878. Björn? Vad är Röda kvarn? Nej. Henrik? Vad är Eldkvarn? Eldkvarn. Ja, men när brann så passar den beteckningen bra. Men Eldkvarn heter det nog, ja. Vi tar Sverige genom tiderna 200. Sverige genom tiderna 200. Driftig fabrikör som lär ha infört potatisen till Sverige. Och det är Peter. Vem var Ahlströmer? Ahlströmer. Jonas Ahlströmer, riktigt. Sverige genom tiderna 600. 600, det fjärde ståndet i ståndsrepresentationen. Björn? Vad är bönder? Bönder, bondeståndet, riktigt. Sverige genom tiderna 800. 800 är en dubbel chans, Björn. Ah. Det är lite blandade känslor, såg jag där i fastighetsuttrycket. Ja, det är jobbig nivå där, det är 800 och ett komplicerat ämne och 2300 kronor, Björn. Vi sätter 2000 då. 2000 jämnt ändå, ja. Bra ändå. Sverige genom tiderna, kom igen Björn. Funken Sagoö som enligt Olof Rudbeck den äldre i själva verket var Sverige. Vad är Atlantis? Ja men det är ju rätt förstår du. Så där ja. Bara plocka upp en av de sjunkna Sagoöarna så är det rätt. Ja det är alldeles utmärkt Björn, varsågod. Sverige genom tiderna 1000. Då sa du 1000 Sverige genom tiderna. På patriotisk kulturströmming som hyllade det gamle Göters mannamod. Och det är Peter. Vad var göticismen? Göticismen, 1000 spänn till dig. Ja, Peter den store 800 tack. Tillbaks till namnen 800. Förste som var Peter den stores vän och befälhavare i kriget mot Karl den 12 i Polen. Peter. Vem var August den starke? Nej. Det var det inte. Utan det var Alexander Menshikov. Vem var Menshikov? Jaha, Peter. Ja, jag framhärdar. 1000. Det gör du rätt i. Då går det ju bra faktiskt. Hamstad vid Sankt Petersburg som anlades som örlogsbas av Peter den store 1703. Peter?
Vad är Kronstadt? Nu var det rätt, förstår du, ungefär varannan gång. Det går ganska skapligt. Peter den store 200. Peter den store 200. Ordningstalet som Peter den store hade som tsar. Och det är Peter. Vad är den första? Den första, riktigt. Ja, ord med ord i. 200, tack. Och 200 ord med ord i bilar, cyklar och mopeder. Och det är Peter. Har du fordon? Fordon innehåller ju alldeles tydligt ordet ord, ja. Det gör det. Vi fortsätter. 400. 400. Det som bönder ägnar sig åt. Henrik. Var det jordbruk? Jordbruk innehåller också ordet ord, ja. Ord med ord i 600. 600. Inte bara ett sätt att indela djur och växter utan också något som förknippas med reda. Och det är Björn. Med ordning. Ordning. Tidningsvärlden 400. 400 tidningsvärlden. Kändistidningen som gick i graven i fjol och ersattes av Se och Hör. Henrik. Vad är Hänt i veckan? Hänt i veckan är riktigt. Vi tar i tidningsvärlden 600. 600. Anrik tidning som 1990 kapade banden med Arbetarpartiet kommunisterna. Björn. Vad är Norrskensflamman? Ja då. Det var en bra nervös där. Tidningsvärlden 200. Tidningsvärlden 200. Obunden moderat dagstidning i Stockholm. Och det är Björn. Vad är Svenska Dagbladet? Visst är det det. Tidningsvärlden 800. 800 Ture Nermans organ som manade till motstånd mot nazismen under krigsåren. Det är en rask titel. Vad är trots allt? Björn. Vi tar den sista tidningen. Sista tidningen. 1000. Pedagogisk tidskrift med sprängkraft i förkortningen. Vad är kritisk utbildningstidskrift eller förkortat KRUT? Björn. Längs Malmbanan 400. Längs Malmbanan 400. Nej, men vi är där igen, förstår ni. Dubbel chans. Rakt in i dubbel igen. Jaha. Och nu var det 5700 att förfoga över. Vi tar ja, 2000. Du, 2000 Malmbanan var nervös över. 2000 är en liten blygsam biljett här. Ja, här kommer det. Staden som är ändhållplats på Malmbanans norska sida. Vad är Narvik? Narvik, naturligtvis. Det är rätt. Och Björn, du fortsätter då. Längs Malmbanan 600. 600. Malmbergets tvillingssamhälle där du kan åka skidor ut för dundret. Björn. Vad är Gällivare? Gällivare, riktigt. 800. 800. Lapplands största sjö längs vars södra strand tågen far förbi. Och det är Björn. Vad är Torneträsk? Torneträsk, visst är det det. Malmbanan 1000. 1000. Turiststation och nationalpark några mil öster om riksgränsen. Björn. Vad är Abisko? Abisko. Längs Malmbanan 200. 200. Du verkar vara konduktör här. Mm. När den blev stad 1948 var den världens största till ytan. Henrik. Var det Kiruna? Kiruna är riktigt. Ord med ord i 800. Ord med ord i 800. Dels ett sätt att beräkna lön, dels musikens D7 AD och C-moll. Henrik. Vad är akkord? Akkord. Akkord. Akkord, ja. Ja. Ord med ord i 1000. Ord med ord i 1000. Det som sjömannen hälsar glatt med ett kraftigt hurra enligt Harry Brandeliusvisan. Och det är Björn. Vad är Nordsjön? Nordsjön, ja. Ja, rovfåglar 200. Det här har ni sparat på också. Det är riktiga ornitologer här. 200. Den vanligaste vråken som fått namn av att den jagar reptiler. Och det är Björn. Vad är ormvråk? Det klarar lite i alla fall. Rovfåglar 400. 400. Vår största rovfågel som häckar i par ut med Östersjökusten. Och det är Björn. Vad är havsörn? Havsörn går ju riktigt bra. Rovfåglar 600. 600. Snabbflygare som enligt namnet företar en eller annan vallfärd. Hahaha, Peter. Var det pilgrimsfolk? Ja, men ni är ju så, så sluga i slutledningen sen. Ja. Ja, Peter. Ja, vi tar näst sista, 800. Näst sista, 800. Heter Milvus Milvus på latin och har en mångfald läten och kluven stjärt. Vad har vi för ofåglar med kluven stjärt? Oerhört uppspelta. Glador nämligen. Vad är glada? Peter? Ja, den sista då. Sista 1000. Ängshöken tillhör denna underfamilj med långa ben och vingar. Ja, visste ni att det fanns en sån? Vad är kärrhökar? Kärrhökar alltså. Jaha, det är alldeles tomt på spelplanen. Vi har avverkat 2 omgångar, mina herrar. Och vad återstår då? Jo, finalen. Jaha, spelar vi finalen. Jag står ut och konstaterar att här är det slagsmål här mellan högskolorna i Sverige. Här är alltså Peter Benson som går på Handelshögskolan i Stockholm och sen ser det fighten med universitet i Göteborg, juridikum. Mm, Göteborg. Och Handelshögskolan representerar du också. Ja. Och så står det en stackars blivande gymnastiklärare där borta då.
Fast det är en högskola ändå. Gör du? Jo. Så här ska vi nu göra upp vilket lärosäte i Sverige som är mest begåvat eller mest allmänbildat. Ni får representera er. Nu ska inte jag prata med er. Nu ska vi spela final. Här är lappen. Och ni ska alldeles strax få reda på ämneskategorin. Där har ni den. Politik blir det. Politik, vidlyftigt och bra ämne. Varsågod och gör era insatser. Stefan, priserna. Två personer får åka till Hundfjället i Sälenfjällen. Väl där får dessa två personer stanna i 4 dagar och samma två personer får ägna sig åt typiska fjällaktiviteter. Bor gör de två personerna i lägenhet, den ena av de två personerna är vår tredjepristagare. Det är därför Hundfjället är kvällens tredjepris för övrigt. Om någon undrar varför vi skickar vår andra pristagare till ett hotell i Sunne, åk dit själva så hajar ni. Tänk bara på alla underbara väldoftande kurbad och alla utmärkta gourmetmåltider och utsikten över Fryken. Allt detta för vår andra pristagare. Tack så mycket, Stefan. Han kan åka bort och vila upp er efter dessa ansträngningar här. Men det kräver som sagt en liten insats till innan ni får mucka här. Politik heter ämnet. Svaret kommer här och 30 sekunders betänketid från och med nu. Fråga som regeringen anser så viktig att den avgår om den inte får som den vill. Fråga som regeringen anser så viktig att den avgår om den inte får som den vill. Varsågod och skriv och glöm inte att det ska vara en fråga. Jaha, det var ingen samhällsvetare mellan, eller ibland är det här så kan man krävt att ni skulle kunna det här. Men Peter, han rapsar på här, nu får du stoppa. Vi vill nämligen veta vad du har gjort med de 1900. Satsbrett på dem, de är på gång, har framgått väldigt tydligt. Och då ska vi se, vad blev det nu till slut då? Ja, vad är förtroendeomröstning? Ja, det är ju bra, fast det har inte, det är ju det handlar om, men det har inte det, den har alldeles speciellt namn. Ja, vi får backa och tala med Henrik om det här då. Han, ja, civilekonomen, det vet man inte riktigt. 4200, Henrik. Jag har satt 4000. 4000 jämnt och på vad då? Vad är förtroendefrågan? Ja, det är ju en förtroendefråga, men den har sitt alldeles speciella namn. Vi går vidare till Örebro och till blivande gymnastiklärare Dahlman. 11700, en bra slant som vanligt här. 8500. 8500 satt han på politik. Får jag besvära om vad det blev då? Vad är proposition? Nej, det är ju galet det också. Kabinettsfråga heter det. Kabinettsfråga, och nu ska vi titta. Din kloka satsning gjorde ändå att du behåller stormästartiteln. Björn Dahlman, mina damer och herrar, har sin tredje titel. Så där, ja. Jag hade lite pengar för att fråga över. 1200. Jaha. Kabinettsfråga, alltså, så ni vill vara ärarna. Men vi spelar bilen imorgon och ser vad de kan då. Hej då. Tack så mycket ändå. Ja. Ja, du kan ni göra när ni hör det. Kabinettsfrågan. Nej, kan du tala om det? Kabinettsfrågan. Var det svårt? Ja. Istället kabinettsfrågan. Vi grejer det efter vanligt.